morgon på er och välkomna till en ny video. Idag så är det fredag som vanligt, så jag vloggar verkligen varje så skolvlogg vloggar på en fredag. Jag ska vlogga för att jag och min kompis Natalie, ska till min mormors typ lägenhet, skola. Nej, jag är så jävla trött, jag gick upp för en minut sedan typ. Lägenhet eller typ så här stuga på Knippla. Vi ska inte göra något speciellt, vi ska alltså kolla på film, köpa godis och tacos och så bara ha det jättemysigt. Det blir påsklov idag så jag kommer nog vlogga ganska mycket senare, eller framöver. Går det bra? Future weeks. Ja, nu vill jag helt enkelt följa med. Nu ska jag gå och göra frukost. Liksom påsklov idag. Det känns som att vi ska få höstlov. Okej, så jag ska göra. Okej, vi ska jättemycket nu. Men jag ska göra havregrynsgröt. Så ja, vi får se hur jag gör. Oh my god, what the fuck. Ja. Det går bra nu. Det är egentligen inte om banan, men jag tycker om att ha det bara i havregrynsgröt. Så nu ligger det här. Okej, så mycket chiafrön. Inte smakligt, men det är en viktig typ. Sen har vi pumpafrön. Det bara var i hela friden. Men det här var ju fett gott. Så blir min frulle. Folk är alltid typ inte frulle, men jag behöver det. För annars typ så börjar min mor kurra typ för 20 minuter. Ja, klar! Okej, ni behöver inte kolla hit för att det är hashtag som helst. Men jag tänkte visa min outfit lite snabbt. Jag har på mig alltså värsta, alltså såhär, vädret speglar typ alltid mina speglar. Nej, men alltså vädret såhär påverkar alltid mina outfits jättemycket. No shit, men alltså såhär, nu när det är så snöigt och har såhär gråa mysiga kläder. Så den här tröjan är från Sara. Jag älskar den här. Vad fan händer? Ja, den är från Sara, jättemysigt. Sen har jag de här jeansen som jag haft, alltså som jag hade typ tre gånger förra videon från Gina. Och sen har jag min mammas örhängen. De ser ut så här. Ja, de ser ut så här. Bara göra en basic outfit lite mer rolig. Men ja, så nu ska jag gå till skolan. Jag ska åka moppe i det här vädret. Önskar mig lycka till. Känner liksom hur våren kommer verkligen. Det var enda som jag fick det. Bästa känslan någon kan ha. Det är rating skolans kladdkaka. Okej. Okay. Mm. Det är gott. Okej. Den där var legend. Och skolans kladdkaka är så jävla god. Från 1 till 10 är bara. 100. Men jo. 10 av 10. Jag sett något filter på mig så jag blir. Nej. Nu är jag på Nathalie. Och hon ska ta ut sin moppe. Åh, kan det tappa? Oj nej. Åh, jag tror jag får se på så skit. Jag tror det stod. Okej, i alla fall. Hon ska ta ut sin moppe. Hon har inte åkt det på 5 månader. Taggad eller? Ja. Hur känns det att sätta på att hjälpa? Hur känns det att fick mig förstöra allt det här? Det går. Ja, det går. Vandra så. Åh. Woo! Survive! Jag drar han! Är du beredd att köra? Det är bra. Vänta Nathalie! Nej men Nathalie, du kommer dö. Alltså, jag frös utan. Ta med vanta med det. Nu ska du få ett Ike för att köra med godis. Och sen drar vi till Knippla i alla fall. Vi tar en sån här.
kanske skulle gjort en lista innan. Ja, vad snabb. Vad springa. Du tar en sån här liten, va? Men om dit är min kött. Nej. Det var jättebilligt typ. Varför går vi förbi grönsakerna? Jag tar med mig paprika, ja. Mat, gurka och rödlök. Jag tror det är majs. Är det här sallad? Nej, här är sallad. Den här känns bra. Känns äcklig då. Den känner. Fan, jag sätter lite där. Sen gud. Jag köpte på till fjärna, såhär förrådet köpte jag eller så vill jag se fast. Jag vet inte vad ni har, jag ska inte vara med om det är mycket, för det går. Jag får logga ute. Video brukar jag göra. Jag lite ångra mig lika snabbt. Vad är det här uppe? Det där är någon annan som bor där. Nu är vi i min mormors lägenhet, stuga. Natalie var ute och hämta sina grejer. Och min mor var precis här och lämnade. Party. Okej, det här är inte vad folk tror. Jag tänkte precis säga det. Det ser helt annorlunda ut. Det är inte som folk tror. Det här var ju nästan. Vilket är chips? Vi kan visa vad jag har. Ja, vi kan ge mathal! För vi köpte lite grejer. Men vänta! Ja, eller jag vet inte vad jag ska säga faktiskt. Är det mycket kaffe kvar? Jättemycket kaffe kvar. Hallå. Oh, nice! Då gör vi kaffe snart. Nu snart. Efter mathalen. Ja. Det är lika Maxi köpte du. Eller jag. Det är Maxi. De där är så goda. Här till mig. Alltså, hoppas de var goda. Alltså, det här är ny. Love. Sen vill jag köpa, smaka nya Nocco, men det fanns inte på Ica. Ja, energidryck. Sen här har vi, åh nej gud, det är helt äckligt. Lite grönsaker, jag har lagt i kosmetik. Sen den här vitamin, vitamin C. Vitamin C, det är alltid vitamin C. Jag kan inte prata. Och vi höll på, okej okay, jag ska bara säga snabbt. Alltså vi höll på att dö på energidryck. Alltså det var, jag trodde det skulle vara längre dock, men det, alltså, det blåste. Ja, det är bra. Det blåser så mycket och min moppe är typ så här, alltså det är leksaksmoppet. Den är bara gjord av plast. Så jag åkte så här. Jag satt så här. Så satt jag hela vägen. SMS med någon så. Men någon hemlig person. Nej, jag skojar. Ja. Men ta fram, varför tar du inte fram din väska? Ja, nej. Andra mathallen på ICA också. Jag gick runt med en ryggsäck på ICA. En sallad. Alltså jag har en sallad tacos. Jo också, alltså det är så jävla, alltså det är så mycket kött. Sen har vi avokado. Det ligger här, solen. Ja, solen. Vilken sol undrar jag. Vad fan är det här? Det där är allt som jag har hemma. Jaha, har jag till det hemifrån? Det här är taco-krydda, det här är så här salsa. Gräddfil. Så nattolin till gummi. Och majs. Du har hemifrån? Ja. Och. Och förlåt som man råkar, för jag glömde min kopplat till min sak. Alltså, alltså vad fan hade vi gjort? Vad fan hade vi gjort? Alltså, oh my god, Tilda is our... Yeah, I'm the savior. I'm the savior. Men i alla fall, vi tar nog ända på knickla just nu. Det är så nice. Det är så nice. Alltså, på hela armen blir det typ ända. För ingen är ju här så här nu. Man är ju här på sommar. Vi köpte godis också. Vi köpte godis också. Alltså, natten köpte bara lakrits. Nästan, tror jag. Och jag köpte choklad och typ såhär danskare. Vänta. Oh, men det här är alltså jag har aldrig sett så här äckligt. Men det är nog lite till utsikt alltså. Det är jättefint. Klockan är nu 10:06 så vi ska börja om till 40 minuter med maten. Hej! Välkomna! Nej, om det var fan skitdålig, jag filmar inte. Hej! Välkomna till mitt och Nathalies hus. Nu ska jag göra en house tour. Så, vi börjar här inne. Här är lite så här jackor, det är en hall liksom. Det är fint, det är mysigt. Vi kommer hit. Här har vi en bänk av någon konstig anledning. Ingen vet varför, men ja, det vet ingen. Sen, om vi stänger här, har vi en fin tavla. Jag vet inte vad det är på. Sen kommer vi in till den här toan. Den är som den är. Den är faktiskt ganska stor ändå. Det är rätt mysigt, vi har en dusch och
allt som man behöver när man har en toalett liksom. Inget speciellt med det. Så, varsågoda. Här har vi då vardagsrummet. Med en tv som endast har tre kanaler. Vi lever som vi bodde i 2020. Så vi har ett bord här, kommer sitta och ha så lite ljus. Oj, vadå ljus? Jag har inte varit hända. Men det finns säkert här. Ja, det finns det. Här har vi ett soffbord med lite grejer. Vi har en soffa. Sen har vi radio om vi har lite disco. Här ska man sova. Här är en sån drömfångare. Ifall man har jobbiga drömmar. Så det fångar upp liksom. Ja, så har vi en utsikt. Just det, köket, kom hit. Spring med mig. Spring, jag har inget tid att förlora. I alla fall, här kan man sova. Man kan sitta här och läsa en bok. Ha fin utsikt, väldigt harmoniskt. Ja, jag vill ha en picknick. Visst. Koppar och jag såg det. Perfekt. Varför ryker det? Vad fan har jag gjort nu? Har du typ åkt ut? Vad har hon hände då? Att jag åkte ut bara, men vad hände? Alltså vadå, kommer det hela spränga? Men du sa ju att det var... Ja, vi ska fixa det här nu så kommer vi tillbaka och uppdatera. Okej, nu ska vi till Coop, men idag har vi tänkt att köpa mer godis och så här ser det ut. Men nu ringer mamma och säger att det typ stänger vid 6. Det ser ut som att det är öppet. Nej! 18.30. Nu är det fortfarande tänkt. Ja, men det är ju bara för att de precis stängde. Ja, det blir på morgonen imorgon. Men... Jag kan ju typ köpa mer godis på morgonen. Va? Typ. Ja, men typ riktigt. Oj, där sitter... Oj! Det var mitt restaurang där inne. Okej, nu håller vi på med tacosen. Men ja, fläkten är jätte... Ja, just det, jag kan göra det. Men ja, fläkten är ganska dålig. Så jag är lite rädd att det ska börja tjuta. Vi klarar det. Men ja, alltså vi har allt. Där finns inte att ja, men nu så pratar vi ju liksom. Okej, okay. Men nu vill vi inte prata längre, vi skulle bara säga det. Så nu har vi inget att säga, så nu kan vi stänga av. Jag får panik, vi kan inte stänga av allting. Ja. Nej! How are you? I mean, who are you? Du ser dig, ser dig. Kolla, ser du. Guacamole! Lite tacos! Ja, fall! Nej, inte fågeln! Skitsamma för fan, nu kör vi! Nu bränta! Kom igen! Min jävla leksan bara! Kom igen, nu för fan! Vill du ha lök? Jag älskar lök. Vi är då på två personer och det här är köttfärsen. Vad tänker du om all den här köket? Okay. Nathalie är väldigt inne i sin dukning. Jag får inte se den än. Okej. Okay. Nathalie är alltid så här, ska göra det så, här, så jäkla fint med all dukning. Och så här, hon måste säga tänt ljus och grejer. Hon bygger upp spänningen ju alltså. Det är något riktigt speciellt med tacos som inte många vet om. Okej, okay, jag tror jag är färdig nu. Vatten? Det är inte, jag har lätt på maten. Det är typ inte så speciellt, men alltså.
Ja, då är det. Jag vet inte vad först du var. Åh, jäklar! Wow! Har lite ljus. Så nu har vi lite musik. Kolla här liksom. Ser ni vad lite bra det här är? Jag brukar liksom ha lika stort som den här tallriken. Varför det? Ja. Jag vill alltid ha så här som har. Men du får ta två bröd. Ja. Men du klädde i matten, det är inte så fint. Fan vad mycket jag fick. Vi skålar såhär. Okej. Cheers. Åh vad dåligt, det var på skåla. Jag vet inte, det måste vara lika mycket. Så. Du filmade inte ens. Nej, jag gjorde inte. Jag filmade mamma. Så har vi ätit och vi har pluggat undan. Oh my god, vad fint det är. Oh, det är så fint. Jag är så chockad så här, man ser ett hav utanför. Alltså det är verkligen så fint, det där är färjor. Nathalie är på stopp två precis, men ja, om vi ska se på Mamma Mia. Det är jag som är längst in här. Yes, jag står här. Va? Yes. Så alltså, det här är ju bästa längst in, man är tryggast, jag kan ju se det, det kommer att dö först. Jag ser varför det här, vaknar man upp och kollar ut där, ser det ut? Ser du fönstret? Ja det ser jag. Men de ligger där. Ja. Det är fönstret. Ja. De ligger där. Men ja! Men du, nej, gör du inte alls det. Men ser du havet? Den men jag där. Ser havet. Nej. Jag vaknar upp och bara. Nej! Åh, hallå, jag ser i alla fall nej jag skojar. Vi ska i alla fall se på Mamma Mia 1 och 2. Jättemysigt, vi kollar alltid om filmen när vi är med varandra. För att då vet vi att det är bra. Och det är fortfarande ljus ute och klockan är, vad är klockan Nathalie? Halv nio snart, och det är så här ljus ute. Det är lite stökigt fortfarande i köket, men det fixar vi på morgonen. Jag får säga, okej. Jag vill se hur jag försöker. Kolla, jag pratar. Okej, okay, skit i det. Ja, imorgon på morgonen ska vi vakna upp. Och så ska vi vakna upp. Och så ska vi kanske... Vad ska vi göra på morgonen ens? Jag bara ligger och chilla, och prata. Och sen så typ vid 9 kanske fixar vi köket. Sen vid 10 öppnar Coop. Vi kanske går ut för 9:30 och går en promenad först. Ja, sen så går jag med till frukost. Frulle. Ja. Frulle. Frulle. Med den här fina utsikten. Med den här fina utsikten. Ja. Ja. Kör vi. På Netflix finns bara ettan, men på MyFlix så fanns tvåan. Så vi får, ja. Det var HBO. Nej. Vi fixar, borde kika in nu. Ja. Ja, det är så fint. Se, alltså fan. Och det är 4 åter som blinkar. Åh, oh, mysigt. Okej, det här är det. Alltså, det ser inte gott. Nej, slaktigt är inte rätt. Det är gott. Nej, bara det här kommer vara god. Jag tycker det här ser så mycket godare ut. Okej, det här är nummer 2. Åh, oh, what the fuck, vad gott. Nej, du får inte ens, alltså, du får inte ens ta en enda. Förlåt om ni sitter typ så här hungriga och är jättesugna på godis. Och de här är faktiskt goda. Jag har smakat de här. Det, alltså jag tycker typ chips utan smak är godast. Alltså såhär, alltså så med bara salt. Mm, är det det? Mm. Det är havssalt. Det är asgott. Du behöver inte hålla på och gumma dig. Jag kommer inte ta på dig, jag lovar. Alltså du fan ställt dig fan 5 liter från dig. Det är det säkraste. Jag vill bara filma igen. Hej då. Always sunny. Ja. Paus. Money, money, money. Is the funny in a rich man's world? Love.
den här som är nu. Ja. Så här, det är en falsk stenbo. Oj, men shit, alltså, visste inte det. Det var så här intressant. Nu skojar vi på nyheterna för så här. Nyhetsmorgon. Och det är kaffe och sen ska vi gå och köpa frukost. Och cool. Om det förhoppningsvis finns det någonting. Ja, men om det inte finns framgår, alltså, då bakar vi egna. Nej, så är vi. Okej, jag tror inte man har någonting för det blåser, men nu är vi i alla fall ute och tar en liten promenad. Vi så här, och det kan vara allt, men fan, det blåser jättemycket. Det är en bastu, tror jag. Jag ska inte gå in. Okej, så Coop ligger där. Och vi ska köpa frallor så. Är inte frallor, men jo. Det finns. Och mormor köpte smör och ost till oss. Så tack mormor om du kom. Sen ska vi hem och göra frulle. Ska vi se Blodsjörnsjös video. Medan vi äter Blodsjörnsjö. Alltså det är min tips till er, min favorit youtuber. Och nu kommer den som ska jobba på Coop där. Men jag tror att de jobbar nog inte här. De ska nog gå och köpa något. Så det är inte öppet än. Vi har så perfekta platser. Vi har bara vänteplats här. Och de bara står där. Och står där 09:54 om 6 minuter. När det... Nu springer vi. Åh, där har vi såna här. Kolla, där är det. Är inte såna här. Den här är det. Men det där är mycket mer. Det kommer bli över. Gubbar. Hur mycket kostar det? Det var inte så farligt, eller? Nej. Jag är alltså ekologiska blåbär, det är liksom det varje. Okej. Ignorerat jag mössa, men det är bara för mitt hår är kaos. Nu ska vi göra matval som vi gjorde igår. Ja. Okej, så det har jag köpt. Och jag vill säga att de var jättegullig fram till kassan. Jag måste bara se det. Och alla som var där var jättegulliga. Man måste ta de här som är jättegulliga. Ja, vi köpte Coops egna baguetter. Fett gott. Då köpte vi halva priset på 3 vinerbröd. Kärringarna som vi är. Fika sig hem. Blåbär. Hade hon i kassan ätit om igår? Hon sa att hon var god. Jordgubbar. Det var det. Nu ska jag göra kaffe. Men vi måste sätta på ugnen först. Som ni förstår så det enda vi har gjort den här resan är, eller resa, den här lilla turen är att handla, äta mat och kolla på datorn. Men diskat och städat. Ja, diskat och städat också. Det gjorde vi i morse, men det filmade inte jag. Och göra mat. Ja. Okej, jag tror att det är så här. What the fuck. Okej, över och undervärme. Vänta, vi kan detta. Ja, den är på. 200-225. Eller är baguetterna? Jag bara, det är något som saknas. Och här är min fina iskaffe. Nathalie ska ha vanlig kaffe. Jag tycker egentligen inte om juice så mycket. Men jag ska ha det ändå. Alltså jag tycker det är gott. Men inte såhär wow. Nathalie vill att jag ska filma. Wow. Hallå! Det är några timmar senare och vi har städat. Det ser perfekt ut. Och jag har suttit på det för att alltså, mitt hår är jättesmutsigt. Men ja, och vi ska dra lite tidigare. Vi tänkte dra typ så här 3. Men först och främst så har min dator helt, alltså så här wifi funkar. Alltså det finns inte wifi så det går ju att kolla på film. Alltså så här, finns det inget annat att göra. Så vi ska till Klova. Eller bara ta en kaffe typ och bara sitta där och prata och ha mysigt. Och sen ska vi... Efter det hem. Och ja, färgen går om typ 20 minuter. Och sen ska vi dra till Klova. Woho. Och det var faktiskt jättemysigt här. Det var bara senaste typ timmen som var så här, vad fan ska vi göra? Vi satt här och bara... Och så bara, ska vi ta oss fiskare? Bara för att göra någonting. Vi ska bara ta en kaffe. Ja, vi ska bara ta en kaffe. Det var inte jättegott kaffe här. Nej. Så vi vill bara ha en god kaffe. Ja, en god riktig kaffe. Ja, så har druckit 2 koppar idag. Men ja. För Nathalie är det inte ovanligt. Nej. Nu sitter vi på Sockermaja. Så vi gick först in på Alex, ska jag felarbeta. Men det var jättemycket folk och det var inte så nice heller. Så vi gick in till Sockermajas och vi har tagit varsin
för alla. Och nu är Nathalie har blivit vegetarian. Idag blev hon det. Hon åt kött igår. Hon åt kött igår till tacos. Så hon äter en utan skinka, äter en med skinka. Det blir bara lunch. Och ska vi ha en cappuccino också. Men ja, det är ingen framgång än så länge. Det är ingen som har börjat med det. Men det pågår. Det pågår, det kommer. Så vi sitter här.